måste lära av historien för att kunna ta så rätta beslut inför framtiden som möjligt. Och det här gäller i hög grad tekniska system som oftast har en lång historia av försök och misstag innan pålitliga och säkra konstruktioner har kunnat sättas i människans tjänst. Kärnkraften är vid därvidlag inget undantag och vi ska i denna kursdel behandla en spännande och i många avseenden avgörande teknikutveckling för mänskligheten såväl globalt som för oss i Sverige. Kursdelen gör inga anspråk på att vara heltäckande utan syftar mer mot att ge en övergripande beskrivning av några av de mest betydelsefulla stegen i kärnkraftens utveckling. I den här kursdelen ska vi prata om energiförsörjningens roll i välfärdssamhället. Vi ska prata om de viktiga åren mellan 1900 och 1969 och vi ska också prata om utveckling av reaktorer i Sverige, ifrågasättandet av Sveriges kärnkraftsprogram och något om hur vi i Sverige hanterar använt kärnbränsle. Slutligen ska vi titta lite närmare på de 3 reaktorhaverier som har funnits och vi ska också beröra framtiden för världens kärnkraft. I detta första avsnitt ska vi betrakta energiförsörjningens betydelse för skapandet av välfärdssamhället. Och speciellt genereringen av elektricitet och dess distribution till alla samhällssektorer har varit viktig, inte minst för Sverige, för att kunna skapa det välfärdssamhälle vi idag lever i. Och för att få perspektiv på detta ämne ska vi först titta på Europa före industrialiseringen. Som man ser på den här tabellen så är det mest dragdjur som stod till förfogande som energikälla före industrialiseringen i Europa. Men även ved, vatten, människor och vind fanns med i energimixen. Från den här tabellen kan vi dra några allmänna slutsatser. För det första, det är endast förnybar energi som vi pratar om här, men den var inte särskilt miljöanpassad. Den huvudsakliga användningen av energin fanns inom jordbruket och i storleksordningen 15 gigawatt fanns tillgänglig. Det här leder till slutsatsen att en hög energikonsumtion per person som normerar till befolknings- och BNP-ökningen faktiskt är högre då än vad den är idag. Hoppar vi fram i tiden till industrialiseringen så var det då den ekonomiska tillväxten i Europa satte fart. I den här figuren framgår hur tidigt England var i denna utveckling genom att man där utvecklade teknik som gjorde det möjligt att utnyttja stenkol i stor skala. Tittar vi på Sverige året 1910 och respektive 2010 och Sveriges jordbruksproduktion så ser den ut ungefär på det här viset. Man kan utläsa en hel del från denna tabell men den avgörande skillnaden och som kopplar till välfärdssamhällets framväxt är försörjningsbördan. Alltså hur många människor en jordbrukare kan försörja. 1910 var försörjningsbördan 5 personer och 2010 var den 95 personer. Genom den tekniska utvecklingen stödd av en effektiv energiförsörjning har 90 människor per lantbrukare kunnat lämna jordbruket och istället kunna få sin utkomst inom industri och så småningom offentlig sektor. Detta skifte i samhällslivet var helt avgörande för det moderna välfärdssamhällets framväxt i Sverige. Hoppar vi fram till nutid och tittar på världens elförsörjning så ser den ut ungefär på det här viset. Och som framgår av den här bilden så är det mycket fossila bränslen som måste bort för att vi ska kunna klara av de satta klimatmålen. Smalnar vi av perspektivet mot Europa så ser försörjningen ut på ungefär det här viset. Och det är på samma sätt här, det är en stor utmaning att bli av med det fossila inslaget i Europas energiförsörjning. Givet att vi har ambitionen att skapa ett globalt välfärdssamhälle med ett minimum av växthusgasutsläpp så uppkommer givetvis frågan vad behöver göras och i vilken takt. I den här bilden visas världens koldioxidutsläpp markerat med blå färg och världens energikonsumtion markerat med röd färg. Och vad man kan se är att vid tiden för Kyotoprotokollets påskrivande i slutet på 90-talet så antog man att växthusgasutsläppen måste minska med 1,6% varje år. Utvecklingen tog dock en annan bana och idag måste vi minska koldioxidutsläppen med 3,7% varje år. Och ju längre vi väntar med kraftfulla åtgärder desto brantare kommer den här kurvan att bli. Så i vilken takt koldioxiden måste minska står klart, men hur det ska ske, eller hur det kan ske, kommer vi att återkomma till. Vi ska nu hoppa tillbaka till Sverige för att se hur Sveriges elförsörjning ser ut och hur den har tjänat landet. Vi ska även resonera något om hur vår elförsörjning kan tjäna som föredöme för omvärlden
för hur en välfärdsstat baserad på tung elintensiv industri kan bidra positivt till klimatarbetet. I figuren finns en platå i kurvan mellan åren 1970 och 1980. Den beror på att fossilanvändningen i Sverige fasades ut väldigt snabbt när kärnkraften introducerades. Men de reaktorer som sattes igång kunde inte inledningsvis helt ersätta fossilkraften. Och därmed så satte man samhället på en sparlåga i väntan på att nya reaktorer kom ut på nätet. Och 1986 så var hela kärnkraftsprogrammet utbyggt och då satte utvecklingen fart igen. Effekten av den nya kärnteknikens introducerande i Sverige lät inte vänta på sig. I denna figur så ser vi hur industrins koldioxidutsläpp har ökat fram till 70-talets början men sedan drastiskt minskade så att den idag är nere på 50-talets nivå. Och samtidigt har industrins förädlingsvärde ökat en faktor 5 jämfört med 50-talets nivå. Sverige har alltså med sin elproduktionsmix av framförallt vatten och kärnkraft lyckats att inte bara behålla utan även utveckla industrisektorn. Och detta också med minskade växthusgasutsläpp. Även Frankrike med sin stora andel kärnkraft, om 75%, har relativt små utsläpp. Så i gram per producerad kilowattimme elektricitet så släpper länder ut på följande sätt i Europa. Medelvärdet är ungefär 330 gram. Tyskland släpper ut 460 gram, Danmark 360 gram, Frankrike 76 gram och Sverige 30 gram. Till det så exporterar Sverige dessutom ungefär 50 terawattimmar koldioxidsnål energi ut i världen varje år, bara genom våra exportprodukter. Vi sa tidigare att det krävs en global minskning av koldioxidutsläppen om 3,7% per år för att 2-gradersmålet ska kunna uppfyllas. På den här figuren så ser vi Sveriges och Danmarks koldioxidutsläpp per person och år. Danmark har mycket liten vattenkraft och ingen kärnkraft och därför starkt beroende av fossil kraft som gas och kol. Danmark har därför kunnat minska sina koldioxidutsläpp genom åren med ungefär 1,2%. Medan Sverige har minskat sina koldioxidutsläpp med 4% per år. Det vill säga alltså lika mycket som idag krävs för att vi ska kunna klara av klimatmålet på globala planet. Sverige är inte fossilfritt. Transportsektorn till exempel behöver omställas och det är ett arbete som knappt har påbörjats. Detta var en bakgrund till nästa avsnitt då vi då ska gå igenom lite mer teknisk detalj vad som har hänt med kärnkraftens utveckling och hur den uppkom som ett resultat av de landvinningar teoretisk och experimentell fysik gjorde i det tidiga 1900-talet. Och vi ska också berätta lite kort om hur kärnkraften föddes i ansträngningarna av att skapa det mest kraftfulla vapen som världen dittills hade skådat.